Jag har aldrig haft några mål eller delmål. Jag har bara gått efter någon sorts lustkänsla. Vad jag tycker verkar kul. Jag heter Madeleine och jag har fyllt 72 år. Jag bestämde mig att jag skulle utbilda mig till aerobikinstruktör. Jag var då alltså 62 år och väldigt många som går på mina pass älskar musiken. Och då tänkte jag att jag kanske skulle bli DJ. Väldigt mycket av det här som jag nu har lärt mig med teknik, det är att jag tycker om att göra svåra saker. Den här nya Doro-telefonen, det har jag ju inte frågat människa, för den är ju väldigt lätt att använda. Men om jag har gjort det själv utan att fråga någon, då blir jag jättelycklig och tycker det är toppen. Jag kan fotografera, göra inlägg på Facebook. Det är ett nytt sätt att leva, ett nytt sätt att tänka. Det är så roligt. Det blir ju nästan pinsamt, för att jag kan ju inte gå ut utan en smartphone. Men det bästa komplimang jag kan få av en ung människa, det är när de säger att jag är cool. Fan vad du är cool liksom. Och tack, säger jag. Det tycker jag är underbart.